Hej allihopa, det var Susanne här. Och det här är bara en liten kort update. Jag kan inte ens prata. Ursäkta, jag har inte varit vaken så länge. Det här är bara en liten kort update-video då. Om vad som händer. Idag är det fredag den... nu ska jag säga för datum nu. Idag är det fredag den 18 augusti och som vanligt så har jag förstås en rutin idag då. Det är inte alltid jag kan göra den då, i alla fall inte på sommaren då. För att ibland så behöver jag träffa folk och sådana saker. Så att, men idag ska jag inte träffa någon så då kan jag göra min fredagsrutin. Den gör jag senare med min personal då från Gruppostad. Ursäkta mig, jag är lite rosslig. Det är bara för att jag är ganska nyuppstigen, om man ska säga. När det gäller mitt mående så är väl det lite sådär, vad ska man säga, det är inte riktigt stabilt. Just nu är det en blandning av dåligt och bra. Oftast när det är en blandning av det, då brukar jag oftast... Folk frågar till exempel mig i en sån situation då, hur jag mår, då brukar jag oftast fråga, eller svara liksom, ja jag mår sådär och sådär, det betyder liksom att då mår man en blandning av bra och dåligt kan man säga. Ungefär hälften av vardera. Så det är lite så jag mår just nu kan man säga. Jag mår sådär. Det är inte på topp, men det är inte heller på botten. Så vi får väl hoppas att det drar lite mer åt det bättre hållet om man säger så. Men som sagt, med tanke på att jag är väldigt känslig, det är också mycket på grund av att för att jag har sån medelsvår grad av Asperger så, och för att jag då har väldigt dålig hälsa i övrigt, så är det väldigt svårt att liksom må bra en längre period eller överhuvudtaget att må bra sådär så det kommer av sig själv om man ska säga. Jag försöker ju självklart göra det, men jag vill liksom inte fejka ett mående. Liksom. Mår jag liksom inte bra, mår jag dåligt till exempel, eller mår jag sådär, då är det bättre att man visar upp det istället. För att jag vill inte vara falsk. Så att, jag är en ärlig människa som visar upp en uppriktig sida, om man säger så. Typ så här, här är jag. Om du inte kan hantera hur jag är så behöver du inte liksom prata med mig, du behöver inte ha någonting med mig att göra då ifall du tycker att jag inte beter mig som någonting som passar dig typ. Så då tycker inte jag, då behöver man liksom inte, till exempel, som ett exempel, om man till exempel inte gillar mig eller inte gillar min kanal till exempel, då behöver man ju liksom inte titta på mina videos ifall man inte tycker om det. Så att, jag tycker det är väldigt trist liksom ifall det kommer så här folk som bara skriver massa skit liksom, eller inte skit men som bara skriver massa elakheter liksom. Vad är liksom poängen med det? Jag förstår inte liksom, varför måste ni gå på liksom människor som inte ens har gjort det någonting. Det är liksom totalt absurt. Utan man ska vara snäll mot varandra och visa respekt. För att alla är värda någonting nämligen. Så att, och de som skriver massa strunt, alltså sånt som inte är bra, jag tar bara bort dem eller så döljer jag bara dem så att jag slipper se dem typ. Så att det är ingen idé att ni som typ gör det, ni är inte många som gör det, men några stycken är det som håller på och vad ska man säga, trakasserar slash mobbar mig. Lägg av med det, för att jag har ingenting mer att göra och jag håller inte på att kasta skit på er, så att sluta genast med det liksom. Nej, det är inte okej, kan jag säga. Och till er andra som... Och nu, jag har knappt någon röst. Till er andra som är trevliga. Alltså, det är jättebra att ni andra är snälla och trevliga och artiga och det där. Fortsätt med det. Och sen vet jag att några av de bättre fansen och typ slash youtubers har faktiskt till och med försvarat mig mot de här andra som inte är snälla. Gör jättegärna det. Ni får jättegärna göra det. Att försvara mig, det visar bara liksom att ni är rädda om mig och ni bryr er om mig. Så att
det är ett gott tecken på att ni tycker att jag inte förtjänar den behandlingen, om man säger så. För att jag är ju snäll och trevlig och jag är en bra person, så att jag förtjänar faktiskt inte en massa elakheter. För att jag gör inte en massa dumheter själv, som sagt. Så att jag tycker inte att folk ska hålla på och dumma sig mot mig, liksom. Det finns ingen anledning, liksom. Jag kan säga ifrån, men som sagt, ibland är det nästan bättre att bara ignorera såna där idioter. För att kommunicera är liksom det de vill. De vill att man ska reagera på saker och som de säger och bla bla bla. Och ska man försöka att inte göra, för det är precis det de vill. Så att det bästa sättet är... Det är klart att hos en Asperger så blir det automatiskt tyvärr att man vill försvara sig. Att man vill liksom säga till dem att lägga av med det där, liksom. Jag har inte gjort dig någonting, liksom. Typ så. Men det är inte alltid det bästa att göra det. Ibland kanske det är jättebra att man står på sig och att man försvarar sig och sådana saker. Och ibland är det helt enkelt bättre att man ignorerar dem, helt enkelt. Och inte ger dem någon energi, eller vad man ska säga. Så det är lite knepigt att veta det, men man får pröva sig fram, helt enkelt. Så ses att inte den här videon blir allt för lång här. Men ja, det blir nog i alla fall någon video till förutom den här update-videon, va? Jag vet inte, just nu vet jag inte vad för sorts video, men det får jag tänka ut något bra. Så var inte orolig, det är liksom, jag gör oftast i alla fall 2 videos åtminstone per dag. 2 videos eller mer, beroende på hur mycket tid jag har, hur mycket liksom lust att jag har att filma, liksom. Och hur mycket ork jag har, det är mycket det som spelar roll, helt enkelt. Så ibland förvånar jag mig till mig själv att jag kan göra så många videos ibland på en dag. Rekordet just nu att göra ett antal videos per dag, det är väl typ 9 stycken, tror jag. Eller något sånt där som jag gjorde en gång här. Jag vet inte exakt när det var. Det var väl för några dagar sedan kanske, eller en vecka sedan eller något. Och det minsta då, det är väl att jag gjorde en video på en dag då. Så väldigt stort klapper. Ja, men för att inte göra den här videon allt för lång, så, och sen så vill jag påminna gärna er om att om ni vill att jag ska göra en Q&A-video, så ni måste, eller inte måste, men det är fel uttryck kanske, det kommer vara bra ifall ni ställer lite fler frågor. Just nu är det lite för få frågor på de andra, eller på de här då 3 plattformar slags, jag kan inte prata, slash sociala medier som ni följer mig på, YouTube, Snapchat och Instagram. Det är lite för få frågor för att jag ska kunna göra en Q&A-video. Så om ni vill att jag ska göra en sån video här längre fram, så behöver ni ställa lite fler frågor till mig. Om vad ni vill ha reda på, helt enkelt. Så glöm inte det. Ni kan ställa frågor direkt, som sagt, på YouTube eller på Snapchat. Antingen om ni gör en trevlig video och frågar muntligt, eller om ni skriver till mig och gör det skriftligt. Det gör en, väljer ni själva. Och på Instagram, det är samma sak där. Där kan ni också lägga upp en video och fråga muntligt eller skriva skriftligt. En fråga, eller 2, eller 3. Ja, det var väl allt jag hade att säga i den här videon. Like den här videon gärna om ni vill. Kommentera nedan. Och prenumerera på min kanal om ni är nya. Så syns vi i nästa video. Tack för att ni tittade. Hej då!